Hej! Det här är Royal Biljardklubb i Malmö. Det perfekta stället för en fest. Det kan gälla en möhippa, en svensexa, en firmafest, släkt, middag eller bara några kompisar som vill ha en trevlig kväll. Här bjuds det god mat och gott dricka och dessutom lite fritidssysselsättning i form av det oerhört fascinerande spelet biljard. Nu är folk på väg. Välkomna! Och festen börjar naturligtvis med en välkomstdrink här i baren på Royal Biljardklubb. En bar som har fullständiga rättigheter. Men naturligtvis erbjuds det också en lång rad alkoholfria alternativ. Men det är ju i alla fall en idrottsklubb. God mat, mycket mat och mat i rättan tid. Ja, det är A och O för en bra fest. Och det kan du få här på Royal Biljardklubb. Kött eller fisk eller skaldjur. Förrätt, varmrätt, efterrätt. Royal Biljardklubb hjälper dig gärna med ett menyförslag till ett vettigt pris. Ja, och efter en god middag så är det kanske dags att testa sina nyvunna kunskaper i biljardkonstens ädla spel. Eller kanske ta en liten vätskekontroll här i baren. Eller varför inte en sväng om på dansgolvet. Ja, en riktigt lyckad fest. För den som inte kanske är så haj i biljard så finns det också hjälp att få. För det första, ner med handen i bordet. Upp med knullarna. Vrid lite grann på handleden. Så för du fram höger armen hela vägen. Ja, lite hårdare kanske. Men... Ja, så ser en kväll ut på Royal Biljardklubb. Ni är mycket välkomna. Hej då!